Tack för det, ordförande. Och tack för alla konstruktiva diskussioner i utskottet. Vi hade långa och tidvis hetlevrade diskussioner. Men det är också det som en stämma som denna är till för. Jag är oerhört glad att vi med den här propositionen tar tydliga steg för att förstärka arbetslinjen och också skärpa integrationen i Sverige. Det är en framtidsfråga. Som kommunalråd så kämpar jag dagligen för att minska bidragsberoendet och bidragskostnaderna och få fler kommuninvånare i arbete. Och det har vi gjort. På mindre än 2 år har vi minskat bidragskostnaderna med nära en tredjedel. Det går att göra. Men allt kan vi inte göra själva. Och jag är därför extra glad att vi har fått gehör för många av de förslag som vi har lagt fram. Det handlar om bidragstak, det handlar om aktivitetskrav för alla med försörjningsstöd, inte bara de med arbetsförmåga. Det handlar om insatser mot bidragsfusk och skattefusk, reformera jobbstimulansen i försörjningsstödet som inte har fungerat, det måste vi våga erkänna. Och möjligheten att genomföra regelbundna och oanmälda hembesök. Vi står givetvis också inför en stor integrationsutmaning. Det har flera tidigare talare här idag talat om. Ungefär hälften av personerna i etableringen har 9 år eller kortare utbildningsbakgrund. Och därför så tror jag att de reformer vi har beslutat om här tidigare idag när det gäller friskolesystem inom vuxenutbildningen och en resultatbaserad ersättning kommer vara en viktig framtidsfråga. Därtill även integrationsplikten. Men det är några punkter som har kommit upp här i debatten som jag ändå vill framföra och som jag tror att vi här bör ta ställning till. Det ena rör aktivitetskravet som jag precis nämnde inne försörjningsstödet där som min kollega Oliver tidigare nämnde indragning av försörjningsstöd föreslås begränsas till de som inte har barn. Det är alltså en tydlig försämring jämfört med dagens förslag. Vi har även ett förslag som rör kommunerna och vuxenutbildningen. Redan idag så är kommunerna huvudman för vuxenutbildningen. Men trots det så upphandlar staten parallellt i ett parallellt system egna utbildningar. Vilket skapar en oerhörd ineffektivitet i systemet vilket kostar oss miljarder varje år. Vi föreslår att hela ansvaret för utbildning för vuxna bör flyttas över till kommunerna. Och den tredje punkten, det rör turordningsreglerna i LAS som ju flera varit här uppe och pratat om tidigare. Och som med kirurgisk precision låser fast unga och nyanlända i utanförskap. Det bör vi fortsatt vara för att reformera. Så med detta så yrkar jag bifall till Oliver Rosengren och Benjamin Dosas yrkanden och i övrigt bifall till utskottets förslag.